Tänk er för ett ögonblick in i denna verklighet. Ni är unga och ni är coola. Nästan varje butik ni kan tänkas vandra in i försöker ha ett sortiment just ni ska vilja köpa utav. Och ni kan ur detta utbud då välja just era favoriter. Och i butikerna spelas de stora radiostationerna. De som spelar musik som är noggrant komponerad för att just ni ska gilla den. Era vänner, de ser ut som ni själva. Och det gör det nästan alla era skolkamrater också. Och andra ungdomar och unga vuxna. Det är som majoriteten av karaktärerna som syns i populära program på TV. Och det här är verkligheten varje dag för en ganska stor grupp människor. De upplever inte att de har något fantastiskt bra liv. De är ganska normalt. Och sen har vi de ungdomar och vuxna som aldrig en dag i sitt liv har upplevt detta. För vilken verkligheten ser helt annorlunda ut. Och det är väl förvisso något av ett irritationsmoment att det man vill ha, till skillnad från allt det andra, är svårt att hitta och svårt att få tag på. Man får leta runt som bara den. Och att man inte får höra sin favoritmusik om man inte har satt igång den själv. Det är en av anledningarna till att jag har engagerat mig i de här kulturarrangemangen som jag nu gör. Med KF-kretsen, med Sunset Park, med diverse annat. Men sen är det ju så att det inte sällan det går längre än så. Det finns en reaktion också från omgivningen. Folk stirrar, viskar eller pekar på en när man går förbi. Eller konfronterar den, som ens kläder motiverade ett ifrågasättande av ens mentala hälsa. Eller andra nedvärderande kommentarer. Eller fysisk våld, ibland rent av dödligt. Vilket påminner mig, varför är det nedvärderande att kommentera ens mentala hälsa, att ifrågasätta en så? Varför är det sjukdomar som sätter sig på hjärnan och ställer till oreda i signalsubstanserna? Och orsakar tankefel och personlighetsförändringar. Varför är det någonting man ska skämmas för? Varför blir psykiska sjukdomar en förolämpning? Alltså, har du någonsin hört någon säga det motsvarande för ett fysiskt problem? Som att, alltså, du måste ju fan ha brutit benen någonstans. Eller jävla förkylningsoffer. Men det är en parentes i sammanhanget. För det jag vill komma till är egentligen att när man behandlar folk illa och frågar varför, det finns ju alltid ett svar. Det finns alltid ett därför. Säg att personen har fel kläder, eller fel genitalier, eller fel kläder i förhållande till sina genitalier, vad man nu kan tänkas veta om dem. Fel kroppsform, fel hårpigmentering, hudpigmentering, synfel, talfel, hjärtfel, eller... Stryk det sista, vi brukar vanligtvis inte trakassera personer som med dåligt hjärta. Eller tvinga dem att springa gatlopp. Eller prygla dem som lider av eksem. Eller tvångsparfymera astmatiker. Eller ge folk med psykiska och emotionella svårigheter mer psykiska och emotionella svårigheter. Eller jo, det gör vi ju. Så jag blandar ihop saker. Men det jag ser, det är ändå en struktur i det här. Där vissa beteenden, vissa handlingar som med akt och mening orsakar fysisk och psykisk smärta. Som verkligen inte borde accepteras. Ändå gör det. När det motiveras med att den som utsatts har vissa egenskaper som bedöms som fel. Och det allra största sveket är när man får höra att man kanske skulle ändra på sig. För att slippa den här behandlingen. Man skulle sluta färga håret så här konstigt eller klä sig lite mer normalt. Kanske folk skulle sluta peka och stirra och säga saker och knuffas på gatan och sådär. Och i och för sig, det kanske vore sant. Men hur långt ska det i så fall sträcka sig? Är det okej att rekommendera linser för någon som blir kallad glasögonorm? Att de kanske skulle sluta om du inte har glasögon? Eller... Att om folk retar dig för att de tycker du är tjock, ska du banta då? Och hur långt ska man då banta ner sig? Ska det bli size zero? Ja. Eller om de blir retad, en pojke som blir retad för att han är för tjejig och blir kallad fjolla och blir kallad bög. Så återigen som om det skulle vara någonting nedvärderande. Ska man då rekommendera om du kanske skulle börja med fotboll? Ja,
ingen bollsinne och aldrig varit intresserad av fotboll i sitt liv. Men om du börjar med det, om du låtsas vara intresserad av någonting som du inte är, då kanske de skulle sluta retas. Eller om de blir retad för att man har mörk hudfärg. Ska man säga, men om du köper lite hudblekningsmedel, det är jättepopulärt i Indien, du kan beställa därifrån. Om du då får lite ljusare hud, då kanske de slutar retas med dig. Alltså, hur långt ska det sträcka sig? I slutändan, om vi säger att någon ska behöva justera någon av sina egenskaper eller dölja dem för att sluta behandlas illa, då säger vi också att det är okej att behandla folk illa om de har vissa egenskaper. Jag kan inte föreställa mig att det i längden skulle göra någon skillnad att man justerar den gränsen för vilka egenskaper som accepteras och vilka som undantar bäraren rätten till grundläggande medmänsklighet. Men det här handlar heller inte ifall de grupper jag tillhör ska få sälla sig till de privilegierade som skänks okomplicerad acceptans. Eller, det är ju också i och för sig en förenkling. Det är mission impossible i sig att hålla sig inför de här gränserna som man ger en okomplicerad acceptans. Nej, det handlar om att jag tycker inte att det ska behöva vara ett privilegium att slippa behandlas illa. Jag tror att vi verkligen behöver se över vilka handlingar vi är beredda att ursäkta. För det finns vissa saker som vi verkligen inte ska göra mot varandra. Och då bryr jag mig fan inte om några varför.